Hej och välkomna till Super Swedish Food Bros. Det är jag som är Funky och det här är Kekko. Och idag käkar vi käkburgaren. HKB Pebre. Circle K. Yes, men då är vi på väg att köpa den här HKB Pebre-burgaren då, då. Alltså en käkburgare från Circle K. Vi käkade ju den förra och den var okej. Men ja, kunde ha varit bättre. Ja, det var ju den stora grejen som vi störde oss på, eller som liksom drog ner burgarens betyg. Det var ju köttet. Så kallad sous-vid tillagad. Yes. Det är en 140 grams burgare det här. På högrev. Alltid lika trevligt med högrevsburgare. Briochebröd, två stycken lager utav cheddarost, alltså två stycken cheddarostskivor. Deras egen hamburgardressing och sen så den egen framtagna pebresalsa. Ah, okej, Så det låter som den förra, fast med pebresalsa i princip. Okej. Kanske minus typ lök och sånt där eftersom att de kanske har det i salsan. Okej, alltså jag är ju ett fan av briochebrödet alltså. Alltså, jag förutom avsaknaden av sesamfrön så tycker jag briochen är bäst. Ja, absolut. Jag gillar också briochen. Men, det kan finnas bra briocher och det kan finnas dåliga briocher. Just det. Ja, man vet ju aldrig. En dålig brioche är ju mycket hemskare än en torr sesamfralla liksom. Ja, just det. Enligt mig i alla fall. Ja, det är möjligt. Ja. Den här salsan i alla fall, den är gjord på, nu ska vi se här, röd cherry peppers, tomater, vårlök, grön jalapeno, koriander, sweet chili och svartpeppar. Så lite spicy men ändå lite så här sweetaktig liksom. Men ändå mer åt spicy hållet och kryddiga hållet. Så den har några örtiga toner och sånt där också. Okay. Så vi får se om den lever upp till där den är. HKB Pebre. Jag är lite nyfiken på den där koriandern. Den verkligen slår igenom. Och det var tomatsalsa, eller hur? Så att, hur funkar tomat och koriander ihop? Det är lite den tror jag funkar. Du tror det? Ja, i och för sig. Men det återstår att se. Verkligen. Ja, nu är vi framme. Så, yes. Så då kommer vi alldeles strax tillbaka och då får ni se oss käka början. Yay! Så, alltså, då är vi här med burgare i hand. Alltså, ser ni vad fräsch den ser ut? Jag tänker så här, är den här gjord på Circle K? Ja, det är den. Riktigt fräsch och snygg, måste jag säga. Här har vi salsan. Jag vet inte om jag håller upp den lite så där. Borde du kunna se lite grann i alla fall. Ja, jag tycker det syns. Ja. Ja, men den ser riktigt fräsch ut. Men det är säkert den här jättegröna salladen som gör att den blir och ser fräsch ut. Brioschen är inte allt för kass. Den är ganska luftig så här. Ja. Fast den känns mer som en fralla än en brioche om du frågar. Jo, men det var lite det som jag var inne på också. Det känns som att de har tagit en typ frukostfralla istället för att gjort en macka utav den har de gjort en burgare. Men sen gör de ju inte det på Circle K, vet jag också. De har ju en kedja som de har. I alla fall, så ser förpackningen ut. Och det där är när man har öppnat den. Precis, när man är otålig som jag. Yes. Fredrik, och ändå var det du som var hungrig. Ja, exakt. Fredrik, ta ett bett. Okej. Okay. Men det är bra alltså. Mina ännu mer sallad. Kolla in den där salladsfärgen. Den är trevlig salsa. Men och nu kommer hettan. Men själva resten av början, det är ju liksom ingenting speciellt, tycker inte jag. Nej. Salsan är god. Den är riktigt god faktiskt, nu när alla smakerna kommer in. Man får känna lite alla möjliga olika grejer som har funnits i, eller som finns i den här. Och bara så här, det är bra. Saltan är bra. Men resten av början, underwhelming. Brioschen är okej. Okay. Inte någonting superbra, men ingenting helt bedrövligt. Fräsch sallad, det är alltid lika trevligt. Men pucken är som sagt vad jag är inte såld på den här sous-vide-idén alltså. Jag vill ha en stekt puck. Ja, alltså det man saknar är ju stekytan eller maillardeffekten som det heter. Men tänk er att ni har stekt burgaren inte så hårt utan ganska lätt på stekpannan. Typ en liksom... Liten stund. Ja, en liten stund. Ställt den i kylen över natten och värmt den i mikron. Mm.
Ungefär den konsistensen har den. Lite så. Den, det är ju ändå rätt trevligt att det är förhoppningsvis högrev nu då. De säger ju att det är högrev. Mm. Men den blir liksom lite torr, eller vad jag ska säga. Det känns som du säger, att man har värmt den. Och att den har, all vätska ur den tyvärr har försvunnit. Mm. Och det är lite tråkigt. Sen kommer den här dressingen här i botten och den, den hjälper inte så jättemycket, alltså, tycker inte jag. Nej. Nej, den spelar ju inte huvudrollen i det här, utan det är ju salsan som... Ja. Skulle jag säga att resten av början är lika bra komponerad som själva salsan, då skulle det vara en femma. Men... Mm. Det räddar inte upp. Det här är en... Nej. Det är en okej börjare. Det är en 2,5 för mig. Okej, du sätter den så lågt. Ja, salsan är god. Den är riktigt god. Men resten av början är... Den är precis som den förra början. Ja. Den var okej, men den var inte jättebra. Jag skulle vilja sänka mitt betyg på den. Vet du det, sen tidigare också. Men... Det, det är gjort, det är gjort liksom. Ja. God salsa, men resten av början... okej. Alltså, jag skulle säga att den här, att jag vågar sätta en 2,9 faktiskt. Mm. Jag tycker att den är nära mitten. Liksom, den är okej börjare. Man kommer bli mätt på den. Jag tycker faktiskt att salsan väger upp den. Den känns fräsch. Alltså, visst är det väl, det är färsk koriander i. Det känns som att det är det i alla fall. Ja. Ta och testa den här själva och kommentera vad ni tycker om den här början. Och i så fall, glöm inte att gilla, dela, kommentera och prenumerera på kanalen. Och så kan du trycka på den där lilla klockan för att få notiser om när vi lägger upp nästa klipp. Absolut. Sen har vi också nere i våran description Facebook och Twitter. Glöm inte att gilla och dela där också. Bra. Och ska fortsätta äta lite salt här. Ja, till nästa gång hörni. Ha det bra. Ha det bra. Hej då. Hej då. Att vara tillbaka på känd mark. Nej, det var hemskt. det var på riktigt en riktigt dålig session. Okej, okay. Det var skönt. Så att det inte bara jag som är inskränkt. Nej, det var inte så. Jag är lite inskränkt, men inte bara det. Nej, det är inte bara det.